Jag heter Axel och jag går VVS och fastighetsprogrammet. Och jag heter Pontus och är lärare på VVS och fastighetsprogrammet. Jag ville väl gå någonting som man får jobba, hålla på med kroppen och röra sig hela tiden. Och då var det väl att välja någonting som man vet att det är garanterat jobb. Och det är ju bra jobb, det finns gott om det. De flesta kommer nog hit som känner att de vill arbeta med händerna på något sätt. Sen kan det vara så att det är tillfälligheter som gör att man väljer att bli VVS-montör eller snickare. Och så är det väl mer att man kanske är mer intresserad av tekniska lösningar för mycket alltså apparatur och sånt där som styr värme och ventilation i hus som man får arbeta med. Ja, som elev så krävs det ju att man håller tider och man lär sig det som sägs på lektionerna. För det är att man måste visa intresset och ta in det som sägs. Framförallt, man behöver inte kunna så mycket innan man kommer hit, utan har man inte intresse och motiverad så kommer det lösa sig alldeles utmärkt på vårt program. På VVS och fastighetsprogrammet så läser vi karaktärsämnen, vilket är då VVS-relaterade ämnen. Där du läser dels teori runt VVS och praktik runt VVS. Och sen har du kärnämnen som är svenska, engelska, matte. Och i årskurs 2 och 3 då lär du dig det mesta ute på företagen. Så du är ute på företag och har en handledare och lär dig den större delen av dina VVS-kunskaper då i årskurs 2 och 3 på ett företag. Ja, men det är ju precis som att man ska jobba. Det enda är ju bara att du kanske inte får göra lika mycket, men till slut så blir det ju precis som att du är anställd på företaget och får jobba själv. Och det är ju väldigt mycket socialt då, för man träffar ju på de från andra företag och andra arbetsgrupper hela tiden. Så då gäller det att man ska kunna få kontakt med nya människor på en gång. Ja, det är ju en ganska liten klass och det är ju bara som en stor grupp då. Och då är det ju inte att någon blir utanför. Det blir ju väldigt bra samspel med klassen och alla försöker hjälpa alla med allting som kan komma. Om det kommer några jobbiga uppgifter från någon lektion, då är det ju att man kan fråga runt. Det är inte att man är rädd för att prata med de andra. Det man kan säga idag det är materialen är mycket, mycket lättare idag och sånt där. Och VVS är väl kanske när man går på nybyggen det renaste arbetet som man kan utföra. Ja, alla är välkomna till det här programmet och det fungerar ju lika bra kille som tjej. Bara man är intresserad, motiverad och gillar att jobba med henne så fungerar det utmärkt. Och vi ser ju gärna att alla söker till vårt program. Thank you.